till flyttvlogg nummer dos. Jag står i mitt badrum. Hörrni, jag har kommit på en grej. Alltså duschen är så liten. Ni måste kolla här. Alltså står jag här. Alltså ser du hur tajt det är? Alltså då är inte jag liksom stor, men alltså jag menar, hi hi, det här är ett problem. Och så måste jag ju ha mina schampoflaskor och sånt där liksom. Det blev lite tajt här inne kan jag tycka. Så, då hade jag tänkt så här. Om jag skulle ta bort de här två, jag tycker inte de är snygga ändå, och bara sätta en glasdörr här istället, så får man lite mer rymd. För det här utnyttjar man ju liksom inte. Sen har jag i alla fall försökt få upp alla produkter. Jag hade först inte tänkt ha den här, för jag tänkte att jag trodde att all förvaring skulle räcka ändå som det gjorde, men det gjorde ju obviously inte det. Så därför så har jag alla produkter där i alla fall. Jag är lite osäker på den där med alla locktänger och sånt där, för här har jag lagt några locktänger, men min fön får inte plats här. Så ja, jag vet fan. Och här har jag lite så här allt i allo. Och sen här under har jag allt smink. Ni ser ju, det är ju rätt mycket. Men alltså jag har verkligen organiserat det. Det kanske ser rörigare ut än vad det är. Men jag kommer hitta så bra där nere. Och sen här har jag typ all hudvård. Och bland annat. Så att jag fick ändå upp ganska mycket här i badrummet igår. Eller i natt. Mina föräldrar har kommit hit från Gävle nu. Så att om ni hör någon dansmansmusik så är det inte jag, utan det är min mamma som pimpar upp min musik idag. Men ja, här ligger min hatthylla. Den ska upp där bakom. De vill inte jättegärna vara med på vloggen. Oj, sorry. Alltså ni syns ju ändå. Ja, nu ska i alla fall gardinstängerna upp. För där ligger mina gardiner. Här är mina gardiner, de ska vara lite mörkgråa. Så de ska upp på skenor i taket. Vi håller på och borrar. Tydligen så är min lilla Pippi har fel borr med sig. Varför har du ringer på en kanindräkten? Va? Ja, just det. Förra gången när jag flyttade, då höll jag också på borren när vi skulle sätta fast lamporna. Då kom en granne i sån här kanindräkt. Nej, det var inte en kanindräkt. Ja, och knackade på och frågade om vi behövde hjälp. Så skönt. Ja, jag försöker hålla upp dammsugan. Ska jag hjälpa eller så klarar du det? Gardinerna och pappa bara, sätt dem så här, mamma. Och sen så åkte gardiner iväg. Det gick ju jättelätt. Ja, det går jättelätt att funka det. Men du tar lite längre ifrån då. Alltså, alltså allvarligt. Kolla här liksom. Alltså det här är så jävla skevt. Kolla när jag satt alla de här hängena på de här gardinerna, ni ser. Ja, nu ska jag demonstrera hur fan min pappa tyckte att det här skulle vara. Kolla här. Så sätter jag den här. Och sen, kolla här nu. Så att jag ringde till en kemtvättsgrädderi här borta och bara, snälla kan inte ni bara fålla upp mina gardiner idag? Och de bara, ja men absolut, kom fort som fasen så hjälper vi. Så att jag bara, fan vad schysst liksom. Så jag ska bara så cykla med härliga gardinerna i min IKEA-pose. Så jag ska bara cykla över och fixa det på en gång nu. Nu har jag lämnat gardinerna och nu ska vi åka till IKEA, tror jag. Jag ska köpa så här tvättställning och massa så här skit. Och så ska vi köpa nya krokar till gardinerna. För att jag vill liksom att gardinerna ska vara mot taket liksom. Så nu ska vi dra och äta också. Aj. Som
mysigt hörni. Bara hänga med sina päron. Ni verkar ju tycka att det är så roligt. Nu ska vi åka upp till IKEA. Alltså ni som känner mig vet att jag typ hatar att gå på IKEA. Ja, men de där har jag sett, men jag gillar inte dem. Ja. Men jag ska kolla upp hit, jag måste köpa en tvättställning. Och lite smått och gott, känner jag. Och sen ska vi till Hemtex och köpa nya krokar. Nu har vi varit och handlat. Vi har handlat lite på IKEA, vi har handlat lite fika på Wins. Och nya krokar. Gud, alltså dagen går så jävla fort. Klockan är typ 11:30, något sånt där. Mamma och pappa har precis åkt och är helt slut. Alltså vi har krigat som idioter hela dagen. Jag har inte hunnit vlogga så mycket för att vi har yrat runt. Vi har varit på Mio, varit på IKEA, vi har varit liksom överallt och allting har varit så här fel med måtten. Och alltså jag är helt slut. Så jag hade tänkt att jag vloggar imorgon också, ska ni få se vad vi har gjort för någonting. Kommit en liten bit på vägen i alla fall. Hej och god morgon på er. Eller morgon, god förmiddag. Jag, alltså igår. Det här är sjukt, eller lördag blir det. Helt sjukt. Jag har hållit på att flytta som en idiot och packat och hållit på och hej och hål liksom. Och sen lördag så höll jag på att packa upp och allting, ja, höll på hela tiden. Och sen så bara, men jag vill kolla på Idol för jag missade det i fredags. Så bara la jag mig i sängen, stod på Idol och somnade. Jag somnade klockan 6 typ och vaknade vid såhär 11. Allvarligt, alltså hela min lördag försvann och alltså jag vet inte, men jag behövde väl det då kanske, men fan alltså. Så jag hann ju inte vlogga, jag skulle ju vloggat hela helgen, men jag hann ju inte det liksom i lördag så. Men hörni, I'm here. Jag har packat upp det mesta faktiskt. Det är inte så jävla kul att liksom filma när man packar upp hela tiden, kände jag. Så att vi får köra lite snabbt spolat, helt enkelt. Men jag har kommit en liten bit på vägen i alla fall. Och mitt underbara soffbord är här. Som ni ser, den här gigantiska mattan. Egentligen ska den ligga åt det hållet. Men när man liksom kommer in i rummet så tyckte jag liksom att... Jag tyckte den liksom... var bättre åt det hållet. För min soffa kommer ändå... Det är Torstens bädd som jag har som typ puff nu. Men soffan kommer ju stå här, vilket gör att det kommer bli mycket snyggare i rummet än att den ligger åt andra hållet. Vi provade hur mycket som helst, men ja, det blev bättre liksom. Sen här har jag en köksö. Den här kommer ju... Alltså den här gjorde så bra till köket. Den här skivan ska bytas ut till marmor. Så att den kommer inte vara i trä. Jag tycker inte att den är så hemsk nu heller. Men jag gillar ju inte trä, så det, jag ska byta ut den i alla fall. Jag tycker om den sjukt mycket. För det blir mer liksom ett kök när jag har den. För det blev så otroligt öppet här. Och jag tänker ju inte ha något matbord här i alla fall. Så därför så... Ja, det var hur mycket bättre som helst. Plus så finns inte så jättemycket yta att stå på. Så jag vill ha den, för den här kommer ju liksom bli mer socialt. Folk kommer stå runt och jag ska skaffa så här pallar eller stolar typ här. Så det kommer bli toppen. Och sen har jag fått upp alltså TV:n är enorm. Alltså den är enorm. Men nu har jag fått upp den i alla fall. Den här delen, alltså den där kommer jag byta ut också. För att den är inte så vacker, så bara ställde jag upp det där, det är skitsamma. Här ska jag försöka ha någon typ av matbord. Jag har inte hittat det än, så det får ta det en annan dag. Här är mitt lilla working space nu. Ser inte så supervackert ut, men ja, jag måste ju jobba liksom. Nu har ni sett min lampa. Jag älskar den här lampan. Det roliga är när jag tog ut den här förpackningen, så alltså man ska ju föna den här. Så jag har fönat den lite för att ni ser liksom att själva
de här hänger ju lite skevt liksom. Så de kan ju hänga ut sig, men ja, jag måste nog föna på den lite mer så att den blir liksom, så att den faller snyggt. Sen ser ni gardinerna. Jag vill ha 3 långa, eller ganska breda gardiner. Sen i mitten kommer jag att lägga till gardiner emellan, så här ljusa. För jag förmodar, alltså förmodligen kommer det vara typ så här krämvita, precis som mattan är. Alltså bara lite kortare emellan för att det ska liksom fylla ut och bli lite mer cozy liksom. To the master bedroom. Välkommen. Jag har ju inget överkast eller någonting än, så det ska jag ju, det ska vi fixa. Men här är, alltså jag älskar mitt sovrum. Alltså det blev så mysigt med de här rosa gardinerna i sammet och mina fina lampor på sidorna. Jag är så kär i mitt sovrum. Det är så mysigt, det blir väldigt så här hotelligt liksom. Sen ska jag pimpa upp fönstren och ha lampor och allt möjligt skit, men ja. Sen är ju tanken att jag ska ha en heltäckningsmatta hela, men nu la jag bara den där mattan där för jag kände att liksom, det är mysigt att gå på, hörni. Det var så mysigt att sova här i natt, eller de här nätterna nu, och det är så här, det känns väldigt mysigt. Och jag tycker om sovrum som är mysiga liksom. Och jag vet inte om ni ser ni liksom den gracia färgen på väggen. Alltså den är verkligen så fin. Och den passar liksom så sjukt bra in i det rummet. Det blir så här mysigt och så här lugnt liksom. Jag är sjukt nöjd med sovrummet. Men som sagt, det ska ju pimpas upp så att säga. Det kommer ju att liksom, det kommer ju ta sjukt lång tid att få det precis som man vill ha det. För att jag är ju lätt att jag bara vill köpa allting på en gång och verkligen bara, det här vill jag ha. Och så vill jag bara ställa in det, och sen är det leveranser på saker och ting. Min soffa kommer jag inte få förrän som, fan blir det, typ 5 veckor liksom. Så jag kommer, sängen blir mitt mecka typ. Men jag är så sjukt jävla glad. Och min pappa och jag, vi håller på som, alltså, idioter hela helgen. Och jag är så jävla glad att de kunde hjälpa mig liksom att få upp alla gardinstänger och allting. Men det känns så sjukt, sjukt bra kan jag säga. Alltså det är magiskt. Men just det, badrummet. Det här är såhär eller smink som inte jag har testat än. Så det ligger där bara för att jag ska ha koll på att jag ska testa det. Sen har jag bara lite så smått och gott, och så har jag mina lite tänger där och sådär. Den här, oj då. Jag testade en ny produkt precis nu när jag duschade. Jag ska visa er på bloggen sen. Men den är sjukt, sjukt nice. Det är en sån här finishing cream. Jag visar den på bloggen sen. Här, den här står här så länge. För jag vill ha ett badrumsskåp istället som man sätter på väggen. Så att man liksom, som sväljer ganska mycket och som ser snyggare ut. Så att jag kommer bort från lite så här det som ligger på golvet. Med fönar och borstar och sånt. För att, ja, även om det är fint att det syns alla produkter. Så är det ändå så här, nej, jag vill kunna svälja det. Sen den här ska jag ta bort och sätta bara en glasvägg istället. För att jag tycker det är så jävla fult med sån här dörrar. Jag gillar inte det liksom. Och här i har jag ju mitt min lilla sminklåda med det som jag använder liksom. Så ser det liksom ut här. Jag gillar verkligen det här badrummet, för det är stort, det är luftigt, jag får plats med mycket. Men jag ska köra ett badrumsskåp. Jag ska fixa dörrarna. Och egentligen, den här spegeln ska bort. Jag har tänkt att jag ska ha en stor, bara platt spegel med lampor på sidorna bara. Jag tycker inte om skåp. Alltså badrumsskåp, det värsta jag vet. Men eftersom att jag har ju all, jag har ju uttaget här inne, och så jag måste ha hit en elektriker och ta bort den där och ja. Så att här kommer egentligen vara en jättestor spegel istället. Man får liksom ta lite pö om pö. Nu har ni i alla fall lite koll på hur luggen ligger. Och jag kommer självklart fortsätta att flyttvlogga, men nu blir det inte lika tätt liksom. För nu har jag ändå gjort det mesta, och så tänkte jag så här, ja men när saker och ting kommer, när vi ska bygga om lite saker, då tänkte jag, då kör vi fler vloggar. Men jag kommer göra vanliga vloggar också, och då kommer jag självklart ta in lite på så här flyttdelen liksom. Och jag ska ju fixa
ganska mycket, så jag kör det. Men då kanske det blir lite kortare klipp, för nu har det varit ganska långa för att ja, jag har flyttat och det är mycket som händer liksom. Tack så hemskt mycket för att ni har hängt med mig den här helgen och flytten och allting. Och är någonting ni undrar över och saker och ting är ifrån, om jag har missat någonting, så kommentera bara. Men ja, tack för att ni hängde med. Så ses vi snart igen. Puss puss.